Sveriges elförsörjning består av flera olika energislag. Att alla energislag samspelar med varandra är viktigt för att Sverige inte ska drabbas av omfattande strömavbrott. Vår energiförsörjning kompliceras också av att de stora växlingarna mellan årstider och väderlek gör att vårt energibehov är extremt varierande. Vi måste därför kunna anpassa vår elproduktion efter hur mycket el vi faktiskt behöver i varje enskilt ögonblick. Reglerkraften. För att producera reglerkraft används framförallt vattenkraftverk. Energislag där produktionen snabbt kan justeras upp eller ner är särskilt lämpade som reglerkraft. Om man ser elsystemet som ett badkar fyllt med vatten, där elanvändningen består av ett vattenflöde ut ur karet, kan reglerkraften istället liknas vid ett flöde från en kran som fyller på med nytt vatten, så att nivån i badkaret aldrig sjunker. Därför är det kanske passande att det är just vattenkraften som är den bästa reglerkraften.